Att leva i England är väldigt bra. Det känns lite som hemma nu eftersom jag har varit här snart 2 säsonger. Så att, nej, jag trivs väldigt bra i England. Vad jag gillar med Liverpool är väl att det är en mysig stad. Speciellt nere vid vattnet och ja, i centrum tycker jag är väldigt mysigt. Och det finns mycket att göra också så att det är roligt. Ja, alla älskar fotboll här. Det är alltid mycket folk när det är matcher och många som är ute och vill se fotboll. Så att det märker man av väldigt mycket. Vad var det som lockade med att flytta till England och Everton? Jag tror att det var framförallt ligan. Det är en väldigt bra liga, kanske världens bästa liga för tillfället. Så att framförallt det är att få bra matcher och sen så kändes det som att Everton var ett väldigt bra lag för just mig. Nej, men det är en klubb som vill satsa, som vill framåt. Sen så kanske det inte gick jättebra första säsongen jag var här, men nu känns det som att det går framåt och det känns väldigt skönt och känns som en bra miljö att vara i för mig också. Men jag gillar att spela snabb fotboll och känner mig väl ändå som en ganska fysisk spelare, så att det känns som att det passar mig bra med tempot och sådär. Och sen såklart så vill man ju vara med och tävla mot de bästa lagen och det finns ju här, så att det passar mig väldigt bra. Det känns som att den engelska damfotbollen har exploderat. På vilka sätt märks det? Nej, men framförallt publik kanske och hur många som visar intresse och vill se våra matcher. Speciellt när vi spelar på herrarenorna, då är det alltid mycket folk och ja, mycket intresse. Så det är väldigt kul. Och sen också bara satsningarna som alla klubbar gör. Det syns också att de verkligen vill föra damfotbollen framåt och det känns ju väldigt kul. På vilket sätt skiljer sig ligan från damallsvenskan? Nej, men framförallt resurserna. Typ om man jämför med där vi tränar nu med Everton jämfört med där man tränar i Rosengård så är det jättestor skillnad. Det finns mycket fler planer och större gym och ja, många fler ledare också som kan hjälpa en med olika grejer. Så att det är väl framförallt resurserna. Vilka lag tycker du sticker ut? Nej, men framförallt topplagen som Chelsea, City, United och Arsenal. De ligger väl lite framför alla andra. Men sen så tycker jag också att det är många lag underifrån som kommer och knackar på. Men det har hänt väldigt mycket i min karriär på kort tid skulle jag säga. Jag fick chansen tidigt i Malmö i A-laget, i Rosengård där. Och sen dess har det nästan bara gått framåt skulle jag säga. Kom med till A-landslaget ganska tidigt också och fick chansen där. Vilket såklart har varit väldigt lärorikt. Men också tufft att vara yngst och hela tiden lära av de äldre. Men ja, det har hänt mycket och det är jag väldigt tacksam över. Du lever ett fotbollsliv här i England. På vilket sätt vill du inspirera unga tjejer som ser upp till dig? Nej, men framförallt att jag vill visa på plan att det ska vara kul att spela fotboll och att man ska vara modig och våga spela sitt spel. Det är väl det viktigaste budskapet som jag vill nå fram till genom min fotboll. I sommar så spelas VM i Australien och Nya Zeeland. Hur ska det bli att få uppleva det? Nej, men det ska bli jättehäftigt. Speciellt också i Australien och Nya Zeeland. Jag tror det kommer bli ett väldigt bra mästerskap och det finns många väldigt bra lag nu så att det blir ett spännande mästerskap. Och förra året så var ni en av guldfavoriterna i EM. Vad har ni dragit för lärdomar av det mästerskapet? Nej, men att inte tänka så mycket på det utan att bara fokusera på vad vi ska göra och på att vinna matcher. Det är väldigt viktigt att inte tappa fokus utan att man fortsätter vara ödmjuka och fortsätter bygga på det vi har. Jag tycker vi har ett väldigt bra lag så att, att man tror på sig själva och fortsätter köra på det som vi är bra på. Jag tror att vi har väldigt bra chanser i VM. Sen så finns det såklart också väldigt många andra bra lag så att det kommer bli riktigt tufft och jag tror det kommer bli ett av de tuffaste mästerskapen hittills. Så att det blir tufft men såklart så tror jag att vi har chans att vinna.